God morgon på er! Idag är det ingen vanlig dag, för idag ska vi åka till Transylvanien, till Draculas slott eller vad det heter. Det är skittidigt, flyget går om några timmar och jag bara kände att jag ville vakna till och lite sådär. Men du är vaken med mig, men grabbarna däremot, sju sovarna deluxe måste jag faktiskt säga. Jag tänkte faktiskt att vi skulle gå in och väcka dem, för att alltså, nu är det verkligen kris på tid alltså. God morgon. Vadå alla mina kungar? Jag frågade efter kungarna nyss och då hade inte du några kungar. Det är jättekonstigt alltså. Sitter du och fuskar när vi spelar? Jag har frågat om kungarna 3 gånger och helt plötsligt så har du kungar. Jag vill inte spela med dig om du ska hålla på och fuska. Jag mår verkligen så sjukt dåligt att lämna bort hundarna även om det bara är 2-3 dagar. Alltså det är som mina barn är alltså. Ja, nu vågar du pussas va? Ska du inte berätta att du ligger och pussar på farsan under täcket hela nätterna, va? Vad ska brudarna säga då när du pussas med pappa under täcket? Hur ska jag klara mig utan er? Inte hjärna, vi har pratat om det här, inte hjärntvätt. Nej, inte vara sur på varann. Va? Vad säger brudarna när du ligger och pussas med farsan under täcket? Va? Ska vi gå in och pussas lite? Kolla, nu vet tittarna vad du gör. Nämen! Titta, ligger du och pussas under täcket? Vad säger brudarna då då? Går du säga till när du träffar tjej att du brukar ligga och pussas med pappa under täcket? Nu är det dags att gå upp och börja packa till Transylvanien! Här mina vänner är det enda man behöver när man åker till Transylvanien. Vitlök mot Dracula. Påle för att göra slut på Dracula. Idag vill jag göra Jonna lite extra stolt över mig, så därför har jag faktiskt packat väskan själv. Så jag har packat ner lite vitlök. Vitlök. Ännu mer vitlök. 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 Nej, jag skojar faktiskt. Nu är det fullt med vitlök i min väska dock, så det var inte på skoj. Jag har faktiskt 4 par kalsonger. 1 par ifall det skulle hända en olycka. Jag har orange kycklinghoodie. Jag har Jonas favoritmärke på kläder. Bara för hennes skull. Underställ ifall Dracula inte har satt på värmen i slottet. Nej, men jag börjar bli färdig snart faktiskt. Så det ska bli intressant där med Rumänien och Transylvanien. Vi ska snacka lite om storyn bakom slottet där och var Dracula-legenden kommer ifrån. För det är faktiskt en riktigt intressant historia. Nu ska jag sticka och fixa lite annat. Jag måste bara berätta någonting som hände igår. Vi sitter och käkar, jag var i stallet. Och Jocke frågar, ja men hur mådde Melle då? Och så säger jag, jo men hon var lite grinig för hon var väldigt hungrig. Och så frågar han, men åt hon upp allt strö då? Och jag bara, va? För alltså han har ju varit med när jag har köpt strö till hästarna. Och ströt är ju liksom pellets. Och jag trodde det var så här pellets bitar. Så jag bara, jaha, vet du, tyckte om det var gott då? Och Jonna bara, pellets alltså, det är trä. Och jag bara, jaha, äter hända hästarna trä? Jag bara, det låter jättekonstigt. Så jag satt typ som ett frågetecken. Och hon bara, har du trott i 3 månaders tid att jag åker och köper strö och matar hästarna med dig? Jag bara, ja. Ja, det var ju tur att du inte har skött Melles kost i alla fall. Nej, men fan vad pinsamt alltså. Men strö, det låter som så här. Ja, det är man så strör så ut så äter de. Men alltså det är ju träpellet som vi sedan liksom lägger i blöt. Så löser det upp sig och blir som sågspån och så har man det i boxen. Inte någon jävla... Alltså hästarna äter inte trä, det är så sjukt. Tänk alltså. Om Jonna kommer ut till stallet och jag bara står och kastar in pellet som jag ställer på hästarna. Bara, går och hästar, här ska ni få frukost. Nej. Nej, men nu måste vi fixa oss för nu kommer Danielle och Riley snart. Du ska ju sminka dig och grejer. Jag ska sminka mig lite. Ja, jag ska hantera min flygrädsla. Let's go! Let's go! Jag ska ju sminka mig idag och jag gillar inte ens att ha smink. När jag åker flygplan, just för att jag vill typ kunna sova. Jag har inte ens en aning om hur långt det är och hur länge vi ska flyga faktiskt. Så att jag ville fräscha upp mig lite och sminka mig lite. Och för att jag är lite fläckig efter allt brun utan solande och allt vad det är. Och så har jag för ljus foundation. Men tjena Rösta! Polly vill bjuda på kex! Polly vill bjuda på kex! Va? Polly vill bjuda på lite kex! Ponnyn? Polly heter jag! Och Polly vill bjuda på lite kex. Varsågod, Jonna. Men det är någon som har tuggat på den. Ja, det var jag. Ha det bra, Jonna. Jag gillar inte dem. Hej då. Kan vara gott, Polly. Rappa på. Chop, chop. Hej. Ska du till Doxen idag? Ska du till Doxen Center idag? Ha? Ditt favoritställe. Var det farbror Hassan som kom? Jag vågar inte smaska vid han. Det kan sluta illa. Var det farbror Hassan som kom? Jo. Salam wa alaikum, alaikum, alaikum. Nu är det så att vi ska packa lite grejer här som finns hemma hos Jocke och Jonna inför resan.
Ska du ha någon ritual för Dracula med ljusen eller? Det var en jäkla massa ljus alltså. Det enda man tydligen behöver när man åker till Rumänien är ljus och ficklampor. Men alltså skojar du med mig eller? Alltså titta på det här. Titta på det här. Det här är sjukast. Det var lagom med batterier. Ska du driva ett kärnkraftverk där nere eller? Starta ett hotell på batterier. Snygg packning. Oj, god morgon. Har du vloggat idag redan? För annars kändes det som att det var jag som skulle ha haft en pressen på mig. Jag vet inte om jag skulle klarat av det. Här har vi definitionen av en trött människa. Nej, men vad elakt sätt att introducera mig på. Det där lärde jag inte vara med. Oj, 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 vad hundar det här, va? Va? Gud, vad hundar det här. Syns vi snart. Vill du inte pussa oss nu? Kommer sakna er. Ha det bra nu. Framme på Skavsta flygplats, ska packa ur lite här och sen be oss in mot terminalen. Välkomna till en helt ny spökjakt på Skavsta flygplats som vi kan se bakom mig. Oh shit, kolla där, kan köra på mig. Laxson är tidiga, försökte du dra ett skämt förut att du har somnat vid ratten? Nej, jag sa det att vi var i Jönköping, jag vet inte om det gick för det. Nej, du var lite för lugn för det. Ja, okej. Niklas, är du taggad? Rumänien? Ja, sicken alltså, det kommer bli så jävla coolt alltså. Vi har massa packning, vi har ett B-foto, är det Mattias? Jajamän. Tjena Mattias. Vi har ännu mer teknik och vi har en malackaväska. Det är ju en del väskor vi har här. Här har vi ljudutrustning, vi har kamerastativ, vi har lampor, vi har ännu mer lampor, vi har en liten drönare, vi har en kamera, vi har en till drönare och sen så har vi en stabilisator. Så det är en del rackarns grejer vi har och sen har vi hela Laxtons teknik. Och här har vi Laxtons utrustning också. Public fart heter det. Fart är då engelska för fis. Och fart på svenska är snabbt. Att fis heter fart på engelska. Det är klart. Jerry vart stoppad i en slumpmässig bombkontroll. Slumpmässig, det är alltid så. Jämt varje gång, jag lovar. Alltså. Vad var det misstänkt för? Jag driver inte. Bomber. Det var bara slumpmässigt. Men det var en annan gång när jag landade där, då kontrollerade de arslet slumpmässigt också. Kan det vara den här loggan? Jag tror fan det alltså. Tack Jocke, tack. Lagom stor öl. Det var det minsta de hade. Det var det minsta. En liten stark bad, Johan. Jag tror vi hörde fel på liten och liter. Här kommer baby med... frukostdate. Det här var inte vad jag beställde. Jo, det var det English breakfast. Jag vill inte ha några mer English breakfasts. Det var någon säkerhetsvakt som sökte dig angående någon svamp i väskan. Nej, den är inte med väskan längre. Jocke, du vet jag kan det. Ingen får veta hur det där är vår secret, bro. Det är vår secret. Ska vi flyga snart, Moa? Ja, jag är jätterädd. Jag kommer dö. Eller vi kommer dö. Alla kommer dö. Nu har Moa sagt att vi ska dö. Nu måste jag ta i trä. Jag hoppas att det är riktigt trä så det inte är så här spån, låtsas skiva. Ta i trä. Trä. Ta i trä. Breakfast, my friend. Problem, no problem. Nice. Bebe, när jag flyger så räddes. Men vill inte flyga. Jag hatar det här med att flyga. Så hur många timmar är det? 4 nu i alla fall. Jag har faktiskt ingen aning. Uff, jag gillar det inte alltså. Det här är det negativa med resor. Vad är allt det här om dig? Vad ska han göra? Massera mig, ta på mig. Yeah. Kyssa mig. Yeah. Okej. Det kan gå. Andas Jocke, andas. Det kommer gå bra. Det kommer inte gå bra. Var är väskan? Kolla Jonas passfoto, hon ser ut så här uteliggar heroinist. Det ser ut som ett mugshot hos polisen typ. Det är faktiskt brunet av sol fail, så jag är fläckig i ansiktet och det är bara ett tillfälligt pass. Vad hände? De kollade igenom varenda väska vi hade med oss, alltså för riktigt varenda, och plockade ur allting och körde igenom röntgen en gång till och de visiterade. De var lite på kan man tycka. Du hade 2 timmar på dig och kom när det var 5 minuter kvar. Ja, det är på riktigt alltså, nu tror jag kan säga att det är 3 minuter kvar innan gaten stänger, ja. Så att vi bör. Jag sover lite, 3 timmar totalt.
in igen. Skitont i örat. Jajamän. Det är så fuskigt. Du ser inte så fräsch ut för att du har dina glasögon på dig. Okej, nu ser du inte fräsch ut. Du ser ut som ett lik. Okej, vi byter här. Du var sad bro när jag väckte dig. Bro, jag är sad as fuck. Du förstår inte hur trött jag är. We are in Romania! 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 Jag vet, det går inte att ha honom bakom sig. Vi kommer ju bli utskickade innan vi ens kommer in i det här landet. För helvete. Sen när blev Jocke en zombie? Det undrar jag. Är det något nytt virus du har fått, Jocke? Zombie? En jävla vakthund. Nu kommer den viktigaste frågan om det är ens värt att åka till det här landet. Har de Cola Zero? Jajamän! Är det gångavstånd? Jajamän! Om det är 15 meter. Vi gör ett försök. Ja, då var vi framme. Det där var de värsta 15 meterna i mitt liv. Åh, herregud. Men vet du vad? Vad? Jag får äta godis nu. Ja, då får du. Förresten, mitt hår, om ni undrar varför vi inte, eller varför inte jag är rosa, så har jag fått, vad kan man säga, så här, dispens. Yep. För att göra den här spökjakten och se vettig ut. Så jag börjar på måndag när vi kommer hem igen. Då har jag 5 dagar kvar. 6, 5. Vad gör du? Där inne står han och bara väntar på mig. Min vän, håll ut. Pappa kommer. Alla runt omkring tror att jag är helt dum i huvudet nu och bara står och glor. Baby, jag tror inte de svenska pengarna fungerar. Men jag har ju inga andra. Nej. Kolla, nu kom den ut igen. Gick det där bra? Baby, det där är ditt Statoil-kort. Ska du testa bibliotekskortet sen, eller? Ja, vadå? Alla bara står och glor. 2 svenska turister kan inte ens få ur en dricka ur en automat. Hur skiter det ut? Aldrig, jag ger inte upp mina barn. Det här är samma sak som... Alltså, han har sett mig att jag är här dessutom. Jocke, jag litade på dig. Du sa att du skulle köpa mig. Hur kan du svenska då? Joakim, krutschmaja halal tjallat tjadada ajdo då. Okej. Vi får åka till en mack eller en affär eller någonting istället. Jonna börjar bli lite trött på mig nu. Nu har jag tvingat med henne till en uttagsautomat så jag äntligen ska få min Cola Zero. Gör du så här mot dina barn när vi får dem också? Du hörde hur de skrek efter mig. Ja, mina barn ska i alla fall inte stå och tro att de ska ha allting. Now we can buy some Cola Zeros. 50 Romanian. Tydligen så tar det inte automaten så här stora sedlar. Så nu har vi step nummer 2. Växla den. Jag fick inte gratis växla så jag får köpa en Dracula-tändare. Där nere, det är grejer. Nu blir det Cola Zero. Akta pengarna. Woho! Så nu har alla gått. Jag står här och väntar på Vlad och Jocke. Och de två tillsammans är största jäkla tidsoptimisterna som existerar. Så att de har förmodligen virrat omkring någonstans och tappat bort sig själva. Och nu har resten gått in där. Jag vet inte vart de har tagit vägen. Så jag står här och bara väntar. Här har vi bråttom och där går de. Ser ni hur sakta de går eller? Herregud alltså. Så nu har vi hittat resten av gänget. Och alltså det är så jäkla varmt här. Jag tror inte ni förstår. Det bara svettas och svettas och svettas av mig. Men jag har ju glömt mina glasögon i någon av väskorna. Så att jag ser inte ett skit här. Jag ska vara ärlig. Jag kan inte läsa på skyltar eller någonting. Romania! Hey Bromania, what's up? Hörrni, alltså, kolla på det här vädret bara. Det här är riktigt Bromania-väder. Så här, kolla det vädret, det såg det skulle vara så här riktigt kallt här. Sanningen alltså, woo, man, det är dags att bli lite fucking brun alltså. Vad vet ni, Bromania, kom igen, let's go. Rumänien, mitt andra hemland kan man nästan säga. Varför? Nej men det känns som så, direkt när jag steg ut här så kände jag att jag är en del av det här landet. Välkomnande. Ja. Eller inte. Nej. Passkontrollanten gillade inte oss alltså, det var... Vi höll knappt på att komma in i landet, det är nog för dina tatueringar. Det kan vara tatueringarna. Men nu ska vi vänta in de andra och väskorna och sen ska vi plocka ut våra hyrbilar och bege oss mot Transylvanien! Jonna är så här ljuskänslig som står jämt och kisar. Ser du något? Nej, och jag ska köra bil och jag kommer inte se någonting. Du får köra istället. Jag kör bilen.
Nu har du slutat en deal med djävulen, Tony. Mm, jag ska köra en stor bil också. If you don't return the car, we will cut your head. Okej. Vi har äntligen fått våra bilar! Woohoo! Jag har litat ett skit på dem alltså. Försäkringen. Ja, försäkringen i Rumänien. Nej. Du hör ju själv hur det låter, Malaka. Vet du vad försäkringen säger? Den säger att de kollar inte ens bilen innan vi drar, och de kollar inte när vi lämnar den. För att vi har en försäkring som täcker. Han bara, du kan komma med nycklar och två dörrar, så ni behöver inte betala om det. Ja, och vet du vad? Jag heter Abu Jihad. Då har vi fått våra bilar här. Vi har en stor vit buss där vi ska ha all teknik i. Och här har vi en till av våra bilar som Jeremiah ska köra. Where are you, Jeremiah? I'm here. I'm ready. Let's go. Are you ready to meet the Dracula? Yes, yes, I'm ready to meet myself, brother. You know, it's my castle, bro. It's my castle. De säger Vlad Dracula slott. Jag säger Vlad Racer slott. Vi tar över skiten. All right, vi har fått alla bilar. Tre bilar. Vita allihop, va? Snygga som fan. Mm, riktigt snabba jäkla bilar. Det får vi se. Kostade bara 10 svenska kronor. Så jag vet inte hur vi ska ta med dem hem, men vi får ju ställa dem någonstans. Jerry har ju köpt ett hotell här nere också. Ja, 20 kronor. Det är 20 helt sinnessjukt vad priserna är billiga här. Nu har vi, vad är det? En timme, två timmar, tre timmar till Dracula slottet. Det här blir kul. Det blir härligt. Vi kör eller? Let's roll. Start the engine. Den var ju redan igång. Den är drive! Drive my friend! Du ser nästan ut som en FBI-agent när du kör här. Jag känner mig som en också. Men det är läskigt alltså, jävla trafik. Den här snubben kommer inte kunna gå över vägen idag i alla fall. Nej, alltså vad hoppas han på? Göra. Man måste våga. Ja, så ni fattar inte. Kolla på den här trafiken. Stopp! Jerry, jag tror på dig. Oh. Alltså, jag tror att vi kommer hinna dö. Shit, det här var ju värsta. Hur rädd var du, Jerry? Rumäns trafik är bland det sjukaste jag har sett, alltså. Vi kommer dö! Vad blir det nu? Malacca. Mac Malacca? Ja. Jag är inte lika rädd för Dracula slottet längre, alltså. För jag tror att vi kommer dö i trafiken om vi dör här nere, alltså. En olycka måste ju typ vara 90%. Vi har stannat till här lite och ska ta lite McDonald's emellan. Big Tasty. Ja. Grattis, Niklas. Oj, oj. Big Mac. Big Tasty. Ja, ja, nej, det är jag. Sorry, bro. Skumsallad. Big Tasty. Yes. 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 Cheeseburgare. Kan vara jag. Ja. En till Big Tasty. Vart är min då? Kycklingburgare. Ja. Nu är vi mätta och belåtna och ska ut igen på den trafikerade vägen. Hur kommer det här sluta? Ja, vi får se om vi överlever. Det börjar bli mörkt snart också och då känns det ännu värre. Och det stod faktiskt någonstans att man ska vara försiktig då för att det finns häst och vagn. Jag vet inte om någon drev, det låter helt sinnessjukt. Det stod att man skulle, till och med, inte att man skulle vara försiktig utan att man nästan inte skulle alls köra. Det här är båda gott. Vi syns om ett tag. Nu är framme på hotellet efter ett par timmar i en livsfarlig bilresa. Det här var helt sinnessjukt. Det är ett under att det inte ens har hänt någonting. Så är det alla stora hundar, alltså såhär jättestora hundar. Ja, alltså det som var hemskt var att det gick såhär hundar vid vägkanterna halvt påkörda. Alltså. Usch, det svider i själen. Ja, alltså man var jättebra. Man kan inte göra någonting åt saken heller. Alltså. Jag saknar Tuss och Ängel och Affe. Hej hundar, hoppas ni gör det bra! Vi saknar er! Babyn ska blogga lite, tror jag. Mhm. Jag läser era fina kommentarer som ni har kommenterat på min blogg. Jag blir så himla glad! Koffein. Koffein! What did you say? I need koffein. Koffein? Koffein. Koffein! Koffein? No, not koffein. Koffein. Koffein? Koffein. Koffein. You know, Jungle George? När han blir helt galen. Jo! Koffein! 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 Jag tror han håller på att dö nu. Jere! Jere! Han verkar vara död nu, så jag slutar filma här så att inte jag åker dit för det här. Jag såg till Jere och inte kastade det där på dig själv. Nu är det dags att sova. Vi är helt slut. Eller Jonna har redan somnat här. Hon är jättesöt.
Imorgon blir det en riktigt rolig vlogg. Då ska vi nämligen till Brands Castle och på kvällen så blir det spökjakt. Men jag tänker att ni ska få hänga med och vi ska ge er en rejäl rundvandring. Och sen har vi en grej kvar innan vi avslutar idag och det är Would You Rather. Och ja, Daniel, det är du igen. Och straffet du ska få, eller de saker du ska få välja mellan, kommer du få se imorgon. Och även ni kommer få se det i nästa vlogg. Jag tänkte ut två riktigt jobbiga grejer han ska behöva göra en hel dag. Så får vi se om jag får tillbaka för det eller inte. Nej, men tack så mycket för att ni kollade. Det är så jäkla kul att hålla på med de här vloggarna. Och man märker verkligen hur både tittarna ökar, hur feedbacken ökar, hur alla är med. Och det är så jäkla kul alltså. Så tack så mycket för att ni är ni och tack för att vi får vara vi. Yes, och som jag brukar säga nu, glöm inte att tumma upp bilden så hörs vi imorgon. Morgon. Du är fortfarande kvar, Jocke. Du är kvar. Daniel, stäng av kameran. Du är kvar, Jocke. Du är kvar, Jere. Stäng av den där.